Lite längre ifrån. Lite längre ifrån. En studs får du. En studs? En studs får ni. En studs lite längre ifrån. Jag försöker bara väcka musklerna till liv innan vi går på träningen. Bra. Kan ni titta hit en gång? Vänder du med ryggen åt? Ge mig bollen. Det är samma sak här nu. Jag vill att du tittar framåt. Ni får sprida ut det lite på banan. Och slänger du bollen bara lite åt sidan. Ska du ta den innan en studs. Okej? Okay? Åt varsitt håll. Tre gånger per man. Var inte för snälla nu. Du får komma ut lite för du måste... Ja. Inte för snälla mot varandra. Så det är ju lite för snällt. Vänta lite här. Ta några meter. 3-4 meter. Så ja. Lite till. Är du med? När ni gjort det 3 gånger var så kommer ni hit. Bra. Ni kan sprida ut er på de här 4 stycken platserna. Så startar vi med det. Ni gör det 4 gånger per person. Och det är 2 gånger fram och tillbaka. Två gånger bara. Sen gör du det. Starta mitten med höger fot. Vänster. Vänster, vänster, höger. En gång uppvärmningsövning som jag tycker är viktig innan vi startar med riktningsändring, tempoväxling. Tryck ifrån när ni är på utsidan. Ja. Ni kan gå dit också så att ni går lite fortare.
Tryck, tryck, tryck. Om ni behärskar det så gör det så fort som möjligt. Bra. Är det okej? Ni är klara? Målvakterna startar där uppe. Varsin boll. Nej, det, just nu är det bara rörelse. Jag ska förklara. Jo, till slut. Två sidor. Sådär. Då vill jag att vi börjar roligt. När vi kommer hit så är det tempoväxling. Roligt. Tempoväxling och tempoväxling, så får ni bollen av mig och så är det skott på utsidan. Okej? Okay? Så sista är tempoväxling, tempoväxling. Spela bollen till mig i mitten och så startar vi. Okej? Okay? Köp. Roligt. Tempoväxling. Oh. Kör, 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 kör. Nästa, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Roligt. Kör. Bra, roligt. Hopp. Så det här är ju åt det hållet som jag vill ha. Stop and go. Roligt. Go. Japp. Yep. Bra. Och kör, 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 kör. Och så kör, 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 kör. Bra. Härligt. Så vi leker lite med farten, det är det som är meningen med den här övningen. Och att vi får avslut. Kör, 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 kör. Bra. Nu har jag kört träningen. Vi kör på. Vi har en timme. Så jag vill ha en försvarsspelare. Eller två, rättare sagt. Två försvarsspelare. Vänster sex, höger sex. Vänster flöj. Höger flöj. En vecka då. En vecka, ni stannar där så länge. Är du höger sex? Så jag bygger upp det här att man i slutet får en tempoväxling. Ni gör samma sak här. Ni får bollen av mig. Det enda är att ni ska gå på utsidan och den här killen får välja vem man tar. Antingen går ni igenom själva eller så spelar ni kant. Så har vi kant och slut också. Eller ett skott. Fast fortfarande arbetar vi på 9 meter med tempoväxling. Stopp and go. Kom igen. Lugnt. Japp. Bra. Försvararen, du väljer ju naturligtvis tidigt. Bra. Ni får gå själva också.
Viktigt att ha kroppen, grabbar, mot mål när ni kommer i slutet. Bra. Lugnt tempo, lugnt tempo. Och kör. Och kör. Bra. Mycket bra. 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 Har ni sett till när ni har kört 2 minuter? Okej, då behöver jag en linjespelare och en försvarsspelare till. En linjespelare, mitt sex. Är du försvarsspelare eller linjespelare? Du kan förstå. En linjespelare också då. Utan, är du snäll. Får stå i mitten. Innanför där, när det är på den här sidan. Har vi 2 och mitt 6? Vi tar en försvarsspelare till så går det fortare. Så visar jag båda sidorna. Så vi gör samma sak när vi kommer på slut, i slutändan. Så kommer han fortfarande välja. Jag vill bara att du håller spärr, du knuffar och håller honom. Men du kan, om han stannar så är det naturligtvis så. Går han här så vill jag, precis, jag vill att du har den inspelningen till honom. Okej? Okay? Och du knuffar bara mot honom. Så du kan välja kantspel eller till linjespelaren. Samma tempoväxling hela tiden.